Skicka. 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 Hungrig. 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 Häftigt. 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 Tror. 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 Häst. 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 Väder. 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 Sväng. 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 Suddgummi. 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 Klar. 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 Lära. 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 Skicka. Skicka. Hungrig. Hungrig. Häftigt. Häftigt. Tror. Tror. Häst. Häst. Väder. Väder. Sväng. Sväng. Suddgummi. Suddgummi. Klar. Klar. Lära. Lära. Tallrik. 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 Hoppa. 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 Hjälte. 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 Älskling. Älskling. Älskling.
Älskling. Bröd. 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 Vakt. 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 Mygga. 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 Nacke. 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 Stor. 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 Armbåge. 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 Tallrik. Tallrik. Hoppa. Hoppa. Hjälte. Hjälte. Älskling. Älskling. Bröd. Bröd. Vakt. Vakt. Mygga. Mygga. Nacke. Nacke. Stor. Stor. Armbåge. Armbåge. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Kall. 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 Igen. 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 Skal. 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 Törstig. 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 Grå. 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 Passera. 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 Tillsammans. Tillsammans.
Tillsammans. Tillsammans. Hud. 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 Studerande. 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 Ha på sig. Ha på sig. Kall. Kall. Igen. Igen. Skal. Skal. Törstig. Törstig. Grå. Grå. Passera. Passera. Tillsammans. Tillsammans. Hud. Hud. Studerande. Studerande. Skratt. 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 Sax. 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 Bro. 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 Dryck. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Gå. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Smörgås. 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 Djur. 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 Nej. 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 Skratt. Skratt. Sax. Sax. Bro.
bro, dryck, dryck, lära sig, lära sig, gå, gå. Gifta sig. Gifta sig. Smörgås. Smörgås. Djur. Djur. Ny. Ny. Av. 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 Peppar. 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 Minne. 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 Blåsa. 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 Rena. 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 Runt. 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 Penna. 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 Skog. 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 Sylt. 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 Förstå. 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 Av. Av. Peppar. Peppar. Minne. Minne. Blåsa. Blåsa. Rena. Rena. Runt. Runt. Penna. Penna. Skog. Skog. Sylt. Sylt. Förstå. Förstå.
Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Svår. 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 Springa. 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 Ön. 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 Lärare. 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 Fattig. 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 B. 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 Lila. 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 Hacka. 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 Mat. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Svår. Svår. Springa. Springa. Ön. Ön. Lärare. Lärare. Fattig. Fattig. B. B. Lila. Lila. Hacka. Hacka. Mat. Mat. Ung. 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 Sova. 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 Mor. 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 Rök. Rök. Rök.
Rök. Dörr. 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 Resa. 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 Vatten. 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 Fylla. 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 Språk. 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 Läsa. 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 Ung. Ung. Sova. Sova. Mor. Mor. Rök. Rök. Dörr. Dörr. Resa. Resa. Vatten. Vatten. Fylla. Fylla. Språk. Språk. Läsa. Läsa. Våt. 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 Hund. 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 Kort. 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 Skrivbord. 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 Seger. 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 Simma. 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 Tå. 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 Sälja. Sälja.
Sälja. Sälja. Brun. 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 Dotter. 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 Våt. Våt. Hund. Hund. Kort. Kort. Skrivbord. Skrivbord. Seger. Seger. Simma. Simma. Tå. Tå. Sälja. Sälja. Brun. Brun. Dotter. Dotter. Vegetabiliska. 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 Rädsla. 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 Examen. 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 Golv. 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 Äta. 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 Billig. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Myra. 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 Farfar. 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 Socker. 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 Vegetabiliska. Vegetabiliska. Rädsla. Rädsla. Examen.
Examen. Golv. Golv. Ärta. Ärta. Billig. Billig. Njut av. Njut av. Myra. Myra. Farfar. Farfar. Socker. Socker. Lejon. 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 Hård. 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 Prata. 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 Göra. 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 Kust. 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 Färg. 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 Rösta. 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 Meddelande. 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 Ris. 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 Spela. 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 Lejon. Lejon. Hård. Hård. Prata. Prata. Göra. Göra. Kust. Kust. Färg. Färg. Rösta. Rösta. Meddelande. Meddelande. Ris. Ris. Spela. Spela.
Kärlek. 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 Tjock. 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 Tå. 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 Mus. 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 Inbjudan. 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 Strumpor. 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 Tillbaka. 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 Gaffel. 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 Barberar. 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 Näsa. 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 Kärlek. Kärlek. Tjock. Tjock. Tå. Tå. Mus. Mus. Inbjudan. Inbjudan. Strumpor. Strumpor. Tillbaka. Tillbaka. Gaffel. Gaffel. Barberar. Barberar. Näsa. Näsa. Molning. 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 Farbror. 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 Promenad. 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 Anlända. Anlända. Anlända.
Anlända. Brandman. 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 På. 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 Lektion. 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 Lyssna. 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 Ge. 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 Måla. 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 Målning. Målning. Farbror. Farbror. Promenad. Promenad. Anlända. Anlända. Brandman. Brandman. På. På. Lektion. Lektion. Lyssna. Lyssna. Ge. Ge. Måla. Måla. Kontrollera. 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 Döda. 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 Drake. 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 Smutsig. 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 Tidigt. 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 Snabb. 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 Får. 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 Kyckling. Kyckling.
Kyckling. Kyckling. Dö. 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 Middag. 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 Kontrollera. Kontrollera. Döda. Döda. Drake. Drake. Smutsig. Smutsig. Tidigt. Tidigt. Snabb. Snabb. Får. Får. Kyckling. Kyckling. Dö. Dö. Middag. Middag. Närvarande. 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 Betala. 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 Steka. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Varm. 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 Räv. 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 Vita. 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 Öra. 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 Potatis. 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 Sköldpadda. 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 Närvarande. Närvarande. Betala. Betala. Steka.
Steka. Ha kvar. Ha kvar. Varm. Varm. Räv. Räv. Vita. Vita. Öra. Öra. Potatis. Potatis. Sköldpadda. Sköldpadda. Godis. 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 Grön. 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 Baka. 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 Mage. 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 Bära. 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 Ägg. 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 Kjol. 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 Snabbt. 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 Kvinna. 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 Tvätta. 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 Godis. Godis. Grön. Grön. Baka. Baka. Mage. Mage. Bära. Bära. Ägg. Ägg. Kjol. Kjol. Snabbt. Snabbt. Kvinna. Kvinna. Tvätta. Tvätta.
Ringa. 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 Gul. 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 Runda. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Ha. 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 Ensam. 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 Byxor. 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 Jobb. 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 Fängelse. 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 Blomma. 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 Ringa. Ringa. Gul. Gul. Runda. Runda. Känna till. Känna till. Ha. Ha. Ensam. Ensam. Byxor. Byxor. Jobb. Jobb. Fängelse. Fängelse. Blomma. Blomma. Björn. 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 Tala. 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 Säga. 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 Knä. Knä. Knä.
knä, bröst, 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 kanin, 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 mode, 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 ring upp, ring upp, ring upp, ring upp, sitta, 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 bära, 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 björn, björn, tala, tala, säga, säga, knä, knä, bröst, bröst, kanin, kanin, modig, modig, ring upp, ring upp, sitta, sitta, bära, bära, fisk, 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 klocka, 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 efter, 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 ansikte, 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 växa, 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 sätta, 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 ben, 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 skede, skede,
skede, skede, dyr, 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 dyr. Kropp, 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 fisk, fisk, klocka, klocka. Efter, efter, ansikte, ansikte, växa, växa, sätta, sätta. Ben, ben, skede, skede, dyr, dyr, kropp, kropp. Bakom, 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 stol, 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 stol. Träffa, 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 träffa. Axel, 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 axel. Levande, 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 levande. Blod, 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 blod. Hemlighet, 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 hemlighet. Dålig, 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 dålig. Hi. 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 Set. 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 Bakom, bakom, stol, stol, träffa,
Träffa. Axel. Axel. Levande. Levande. Blod. Blod. Hemlighet. Hemlighet. Dålig. Dålig. Hej. Hej. Söt. Söt. Tacka. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Polis. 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 Familj. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Bomba. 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 Groda. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Förmögenhet. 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 Nu. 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 Tacka. Tacka. Använda sig av. Använda sig av. Polis. Polis. Familj. Familj. Tycka om. Tycka om. Bomba. Bomba. Groda. Groda. Kolla på. Kolla på. Förmögenhet. Förmögenhet. Nu. Nu.
Orm. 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 Dröm. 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 Gammal. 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 Get. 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 Kniv. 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 Färsk. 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 Tur. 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 Växla. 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 Se. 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 Schema. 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 Orm. Orm. Dröm. Dröm. Gammal. Gammal. Get. Get. Kniv. Kniv. Färsk. Färsk. Tur. Tur. Växla. Växla. Se. Se. Schema. Schema. Äta. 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 Fröken. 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 Kläder. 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 Gym. Gym. Gym.
Gym. Silver. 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 Behöver. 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 Läkare. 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 Galen. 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 Skriva. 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 Bild. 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 Äta. Äta. Fröken. Fröken. Kläder. Kläder. Gym. Gym. Silver. Silver. Behöver. Behöver. Läkare. Läkare. Galen. Galen. Skriva. Skriva. Bild. Bild. Linjal. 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 Mänsklig. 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 Enorm. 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 Brorsan. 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 Tand. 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 Blå. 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 Äpple. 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 Nötkött. Nötkött.
Nötkött. Nötkött. Bakåt. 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 Tumme. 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 Linjal. Linjal. Mänsklig. Mänsklig. Enorm. Enorm. Brorsan. Brorsan. Tand. Tand. Blå. Blå. Äpple. Äpple. Nötkött. Nötkött. Bakåt. Bakåt. Tumme. Tumme. Ut. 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 Läsa. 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 Go. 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 Vän. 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 Mormor. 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 Mot. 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 Sjuk. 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 Flytta. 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 Moster. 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 Ljuv. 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 Ut. Ut. Läsa. Läsa. Gå.
Go. Vän. Vän. Mormor. Mormor. Mot. Mot. Sjuk. Sjuk. Flytta. Flytta. Moster. Moster. Ljuv. Ljuv. Leende. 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 Vild. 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 Chef. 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 Komma. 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 Flyga. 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 Hål. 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 Följ. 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 Lång. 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 Både. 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 Glädje. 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 Leende. Leende. Vild. Vild. Chef. Chef. Komma. Komma. Flyga. Flyga. Hål. Hål. Följ. Följ. Lång. Lång. Både. Både. Glädje. Glädje.
Katt. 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 Fotboll. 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 Oroa. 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 Sjunga. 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 Dansa. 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 Mynt. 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 Frånvarande. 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 Fjäril. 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 Blåsigt. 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 Kontanter. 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 Katt. Katt. Fotboll. Fotboll. Oroa. Oroa. Sjunga. Sjunga. Dansa. Dansa. Mynt. Mynt. Frånvarande. Frånvarande. Fjäril. Fjäril. Blåsigt. Blåsigt. Kontanter. Kontanter. Klassrum. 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 Hjälp. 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 Stark. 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 Borsta. Borsta. Borsta.
Borsta. Mjölk. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Hoppas. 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 Lögn. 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 Mycket. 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 Cykel. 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 Klassrum. Klassrum. Hjälp. Hjälp. Stark. Stark. Borsta. Borsta. Mjölk. Mjölk. Koka upp. Koka upp. Hoppas. Hoppas. Lögn. Lögn. Mycket. Mycket. Cykel. Cykel. Små. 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 Sur. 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 Kök. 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 Baseball. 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 Tandläkare. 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 Sjuksköterska. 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 Beröm. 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 Höger. Höger.
Höger. Höger. Gris. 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 Misstag. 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 Små. Små. Sur. Sur. Kök. Kök. Baseball. Baseball. Tandläkare. Tandläkare. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Beröm. Beröm. Höger. Höger. Gris. Gris. Misstag. Misstag. Räkna. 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 Kör. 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 Muskel. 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 Prova. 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 Håll. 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 Förlåt. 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 Fabrik. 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 Fot. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Torr. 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 Räkna. Räkna. Kör. Kör. Muskel.
Muskel. Prova. Prova. Håll. Håll. Förlåt. Förlåt. Fabrik. Fabrik. Fot. Fot. Stanna kvar. Stanna kvar. Torr. Torr. Fläsk. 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 Innan. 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 Par. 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 Hög. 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 Avsluta. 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 Slips. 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 Fånga. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tryck. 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 Leva. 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 Fläsk. Fläsk. Innan. Innan. Par. Par. Hög. Hög. Avsluta. Avsluta. Slips. Slips. Fånga. Fånga. Tvärs över. Tvärs över. Tryck. Tryck. Leva. Leva.
Skjorta. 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 Arm. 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 Väska. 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 Hata. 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 Falla. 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 Jaga. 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 Bok. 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 Stå. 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 Mun. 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 Skjorta. Skjorta. Arm. Arm. Väska. Väska. Hata. Hata. Kock. Kock. Falla. Falla. Jaga. Jaga. Bok. Bok. Stå. Stå. Mun. Mun. Flygplan. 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 Sluta. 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 Anka. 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 Frukost. Frukost. Frukost.
Frukost. Elefant. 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 Låg. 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 Ner. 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 Studie. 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 Ledsen. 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 Plocka. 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 Flygplan. Flygplan. Sluta. Sluta. Anka. Anka. Frukost. Frukost. Elefant. Elefant. Låg. Låg. Ner. Ner. Studie. Studie. Ledsen. Ledsen. Plocka. Plocka. Ton. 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 Bra. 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 Svag. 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 Trädgård. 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 Låna. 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 Botten. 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 Steg. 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 Göra. Göra.
Göra. Göra. Hatt. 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 Hitta. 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 Ton. Ton. Bra. Bra. Svag. Svag. Trädgård. Trädgård. Låna. Låna. Botten. Botten. Steg. Steg. Göra. Göra. Hatt. Hatt. Hitta. Hitta. Bra. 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 Ful. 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 Ursäkt. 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 Dra. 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 Jacka. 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 Öga. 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 Bota. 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 Stolthet. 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 Lätt. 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 Långsam. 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 Bra. Bra. Ful. Ful. Ursäkt.
Ursäkt. Dra. Dra. Jacka. Jacka. Öga. Öga. Bota. Bota. Stolthet. Stolthet. Lätt. Lätt. Långsam. Långsam. Stövlar. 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 Skära. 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 Svart. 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 Gråta. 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 Fråga. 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 Vilja. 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 Anteckningsbok. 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 Vänta. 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 Resten. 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 Tärningar. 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 Stövlar. Stövlar. Skära. Skära. Svart. Svart. Gråta. Gråta. Fråga. Fråga. Vilja. Vilja. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Vänta. Vänta. Resten. Resten. Tärningar. Tärningar.
Samla. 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 Arg. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Besök. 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 Dal. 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 Måltid. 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 Köpa. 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 Skrika. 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 Punkt. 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 Dun. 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 Samla. Samla. Arg. Arg. Ha sönder. Ha sönder. Besök. Besök. Dal. Dal. Måltid. Måltid. Köpa. Köpa. Skrika. Skrika. Punkt. Punkt. Dun. Dun.